jag gör. Fuskare. Denna utmaning går ut på att ni ska skapa grejer utav de här grönsakerna, frukterna, utifrån temat äng. Varsågoda. Kör. Då man jag också. Äng. Fuck ja. Det är värre än Lego, för då kan vi inte sätta ihop dem igen. Vad ska man ju planera saker? Men blodet skulle bara vara... en del av ängen. Har ni inte hört talas om det stora... blodängen. Ja, det stora blodängen. Det där såg ju fult ut. Äpple, du borde äta upp det. Men jag ska inte äta upp det, jag ska göra konst av det. Det är jättekonst. Ja, du får äta upp ditt äpple om du vill, jag tänker göra konst. Nej, det är radioaktivt. Jesus Christ. God is coming to you. Det här kommer döda mig just nu. Kolla inte på vad jag gör! Fuskare! Det är visst fusk, då får du idéer. Jag kollar inte på vad du gör. Du ska nämligen inte få några idéer om det här. Kan han googla hur får man en potatis att fastna i en tomat? Om man vill så kan man göra på en flytta med några potatisar sen. Man får bara se min framifrån. Lagblå får börja förklara sin kreation. Ja, det här är då, det är en äng när det är på väg att bli höst. Här. Så här är då gräset som har börjat sjunka igenom och blivit lite gula. Sen så här har vi några blommor som fortfarande står i blom. Sen det här där är bara en jättefin blomma som har massor med fina blad som har börjat tappa dem lite. Ja, precis, de ligger lite runt. Precis, så de sitter fast på det här. De har egentligen suttit som en jättefin blomma så, men de har börjat tappa dem lite. Lag lila. Jag har hämtat inspiration från Shakespeare. För min äng. Som ni klart och tydligt kan se här är det här ängen de lägger sig och sover i en midsommarnattström. Här kan vi se Pupp som har fått ett uppdrag av Bobby då. Att, jag kommer inte riktigt ihåg handlingen, vilket är extra illa för jag har varit med i den här pjäsen en gång. Som ska komma hit och förtrolla de två parerna så att de blir kära i varandra. Exakt, så att rätt person blir rätt kär. Och här ligger de kan just... Kan ha fel? Ja. Jag kan min Shakespeare. Så vad är det här egentligen? Det är de som så. Det är de som så. Här är Oberon. Mm. Den här kniven symboliserar de inre maktstriderna som pågår i älvskogen. Nej, precis. Du behöver inte förklara hela pjäsen. Nej. Vart är ängen? En lila äng. Svart mark. Okej, nu ska vi ta en lilla lugna här. Så inte vi är osämja. Ja, som domare så tycker jag att det som liknar äng mest, när jag tänker äng, så tycker jag att det går till lag blå.
dessa grönsaker, frukter, ska ni då skapa kreationer utifrån temat djur. Klara. Färdiga. Kör! Orm. Ni får prata om det. Hög koncentration. Du har bara 7 minuter på dig, du vet ju. Det är gott om tid, det är gott om tid. Ja, verkligen gott om tid. Ja, jag är inne på detaljer, jag vet inte. Det är den största kniven. Den här kommer jag avgöra. Så det ser ut som att du vet. Den detaljer vet jag inte sett. Alltså, nej. Det är en fel. Det är en fena. Den kommer stava Lena. Hon klistrar fast det på ormen. Den kamoferar orm. It's a giraffe! Ja, det gör man gör bra. Man gör att man skadar äpplet. Det finns en plan. Jag vet inte om det gör det. Den kan ligga ner. Jag tycker det ser ut som en dinosaurie. Det kan vara både inte längre. Nu är det faktiskt 2 minuter kvar. Tänk att se det på vad det här är på. Ja, det, alltså, det verkar som att det är en fena som en aura har gjort. Ja, ändå är intressanta saker. Jag vet inte om de är så intressanta. Mm. De är jätteintressanta. En hel minut avslutar intressanta. Jag hoppas ni när vi klarar för de 10 sekunderna som är kvar. Det är en liten stor jättekorn och flicka. Man har som är med en liten som bara... Tunga. Ja, nu är det ingen tid kvar. Men... Nu sen! Ja, då börjar vi med lag lila. Okej. Vad har du för förklaring till din kreation? Det här är en orm, men inte vilken orm som helst. Det är en kobra. Med öronen. Den här grejen. Och här har ni tunga och den har lite färger här. Men den håller på att, vad heter det, ni vet, byta skinn eller vad det kallas. Så det är därför allt håller på att falla av här. Okej. Men det är väldigt simpelt. En kobra. En kobra. Ja. Mm. Och lagblå, vad har du skapat för något? Ja. Det här är ju en giraff. Och sen är det en liten typ ökenråtta. Och de är kompisar, även fast det är en stor och en liten, så gillar de varandra. Ja, det här var lite svårt faktiskt. Du fokuserade mycket på gurkan och potatisen där. De två blev ju inte så mycket använda de där. Och du har ändå tagit... Men det har inte hänt så mycket med själva gurkan där. Så jag måste ändå säga att lag blå vinner för att du verkligen har gjort det. Jag är så glad!